Tjena allihopa och varmt välkomna tillbaka till en ny video här på min YouTube-kanal. Hörrni, vi är inne på mitt FIFA-konto här, mitt Road to Glory-konto Gunnharen FC, och det har ju faktiskt börjat gå bättre och bättre för den här serien nu. För om ni såg det förra avsnittet så vet ni ju vem jag packade. Jag kan avslöja, hörrni, att vi ska scrolla lite här. Ni kommer få se tre spelare. Det var någon av de här tre spelarna som jag packade, så att om ni inte har sett den videon så kan ni klicka där uppe i hörnet eller på länken i beskrivningen, så får ni se vem det var jag fick. För idag tänkte att vi skulle titta lite på vilket lag jag hade tänkt bygga runt den spelaren, och sen har vi lite fina packs att öppna och en bra SBC som jag också tänkte göra. Så det kommer hända en hel del i dagens video, så att om ni är taggade på att se mer sånt här och se mer än mig, se mer än mitt Road to Glory-konto, så får ni gärna ta och lämna en like och sen även ta och prenumerera här på kanalen. Vårt nästa mål är ju 15 000 prenumeranter, så att det kämpar vi på mot här nu, så att prenumerera gärna om ni vill se mer FIFA-content, så får ni gärna ge kanalen en chans helt enkelt. Och jag tänker faktiskt att vi börjar ta en titt i butiken tar vi, så ska ni få se lite vad vi har framför oss. För det är faktiskt nästan det här jag kommer börja med. Vi har ett 50k-paket och ett ganska sopigt paket där. Det här fick jag ju genom en målsättning som jag kan visa er. Och så går jag faktiskt in på avancerade avslut, för det är ju de här jag kämpar med nu. Det är ju så otroligt tråkigt, men jag kör ju då i Squad Battle, så jag antar att det är en del av er tittare som också gör det och bara försöker göra så många mål man kan. Man ska alltså göra 500 mål och då får man ett 100k-paket. Jag har gjort 194 mål hittills och vinner ju varje match med ungefär 50-0. Så att i snitt då skulle vi ta 10 matcher, och jag hade gjort några mål sen innan. Så att det lär väl ta ungefär 10 matcher där. Vad var det jag skulle visa här? Just det, jag hade gjort 100 precisionsmål också på finesse-shot helt enkelt. Så att det var ju mycket lättare. Det var bara 100 sådana mål. Och sen har vi ju även en speciellt längre ner här, ska vi se. Ja, men precis, den här avancerade framspelningar. Och hur långt har jag egentligen kommit här nu då? Vi har ju 182 då, så inte lika många framspelningar som gjorda mål. Men vi börjar närma oss sakta men säkert. Men det hann jag inte klart med idag, utan idag kommer vi bara öppna ett 50k-paket. Och så ska vi gå in och ta en titt hur mitt lag här nu ser ut. Nu kommer det spoilas vem jag har packat, men jag antar att alla ni har sett videon. Det är Lewandowski som jag fick i min förra video där. Vi kan ju ta en snabb titt på hans pris här nu också. Ni ser ju att han går ju nästan för 400k. Han är ju en tradable, men det var ju mitt garanterade once to watch-paket jag fick honom i alltså. Och laget som ni ser runt honom är väldigt ihopkastat ganska spontant, bara några tankar som jag hade. Men jag läste alla era kommentarer och det var många som ändå tyckte att jag skulle ha in Kessie, Araujo och sen Ousmane Dembele som högerytter. Dock är Ousmane Dembele väldigt dyr, han går för ungefär 100k såg jag. Och Rafinha är ju mycket billigare och Araujo är jättebillig. Och sen Kessie är ju faktiskt den mest spännande spelaren just nu här som jag tänkte ta in. För han har ju nämligen ett SBC-kort som vi ska ta och kika in här nu. Och det är faktiskt den SBC:n som jag hade tänkt försöka göra i den här videon. Jag tror ändå jag borde klara av det, jag har ju 40k i klubben just nu. På Footbin står det att det ska kosta typ 80k. Och jag har ju lite spelare i klubben också. Sen ska vi öppna 50k-paketet. Så att det är ett 85-lag man behöver ha. Vi behöver ha ett 83 och sen ett 84-lag också. Så att det är ju ändå, vad är det, 5 dagar kvar. Så om jag inte klarar det idag så kommer jag kunna klara det någon annan dag. Men han kommer ju passa perfekt in i mitt lag, och så kan han bli uppgraderad också och få ett riktigt sjukt kort där till slut. Så det känns som en värd SBC att göra, tycker jag. Jag har ju fortfarande inte lärt mig hur man ser om det är en walkout eller inte. Det här var ju absolut ingen walkout, men Matip, han kan faktiskt hjälpa till något av lagen. 84 i rating. Och Dalot också, oj, vilket 2-player-pack. Vilken överraskning ändå. Dalot, ska vi se, Nej, men ändå inte den allra sämsta informen. Det här är ju såklart untradeable, det hade varit lite gött att kunna sälja det där. Men han kommer säkert komma in användbar i någon SBC, han går ju inte in i laget här nu. Men om vi packar Ronaldo kan det bli en nice hyperlink i alla fall. Tänk om det händer nu, Ronaldo i det här paketet. Vi ska väl se det, hörni, om jag på något sätt kan se att det är en walkout. Men det är såklart det vi hoppas på, någon fin rating. Eller någon bara jättebra spelare som jag kan använda i laget. Mitt första 50k-pack på FIFA 23. Vem får jag? Jag får Memphis Depay faktiskt. Det där är väldigt passande. Han länkar ju med Lewandowski, så att det är faktiskt, jag tänkte precis stoppa in honom som en konceptspelare i laget, men tog några andra lirare istället. Och gud vad det kommer vatten här också. Det bara spruta eld och vatten, herregud. Men han har inte riktigt walkout, men ändå nära. Vi ska se om vi har något fint bakom här då. Några till 85, kanske någon 84.
Nej, inte riktigt. Det är ganska risigt tyvärr. Bremer ser ut som en okej mittback, men resten av lirarna är väldigt risiga tyvärr. Vad går Depay för? Han går ju ändå för 20k. Han måste ju faktiskt ta in i laget här nu. Det är faktiskt ganska givet. Jag ska se vad hans andra position är. Det är det som är lite störigt här nu tycker jag med FIFA 23. Att man liksom till exempel inte kan ta upp en CM till striker för att göra kemin bättre. Utan de har ju bara vissa bestämda positioner de kan köra på. Och det kan ju vara nice också, typ att man kan byta en vänsterytter till striker kanske och vänsterback till mittback och sådär. Men Depay ska vi se vad hans andra alternativa position är. Ni ser ju, alltså det är ju vänsterytter eller anfallare. Då kanske jag får byta formation här till och med och köra de två som anfallare och tänka om lite. Men det är ju inte hela världen faktiskt. Det blir ganska nice, jag ska inte klaga på det där. Utan det där är absolut en förbättring i laget. Och jag tycker vi hoppar in här nu i det första laget till Cassie SBC och så ska vi se hur svårt det blir att göra. Day 2. Nej hörni, riktigt så blev det faktiskt inte. Jag gjorde inte klart SBC den där kvällen, utan nu är det nästa dag här och nu har jag gjort klart Cassie SBC och här kommer ni få se lagen som jag har lämnat in. Och så kommer jag ha en trevlig överraskning så här i slutet av videon. Så att videon är inte färdig efter jag gjort klart den här SBC, men ni ser här, vi lämnar in lagen och det var ju som så att det drog ut lite på tiden. Jag hade inte riktigt coins för det sista laget och därför blev det för sent att spela in det. Men jag spelar in allt gameplay så ni får se lagen och vi packar en Ketja. Jag vet inte hur man säger det faktiskt, jag har aldrig sagt det förut. Men ja, han gick väl ändå lite för där. Alltså ingen hade orkat lista honom för mindre än 5k. Så att jag listade honom för lite mindre där och jag vet faktiskt inte om han har sålt. Men knappast ändå, det är tveksamt. Men vi lämnar in det andra laget där och så har vi det sista laget kvar här, vi lämnar in det och just det, ja, men det är en klassiker då. Men här har vi i alla fall sista laget som vi tar och lämnar in här. Och vi ska ju få ett paket därifrån, men vi fick ju inte ett piss från det liksom. Så att vi får Frank Kessie där som kan vara en riktigt bra spelare för min klubb. Jag hoppas han blir uppgraderad också, för annars är det inte svårt att betala sådär mycket. Men jag hoppas han får lite uppgraderingar. Men jag tror Kessie-värvningen kan bli en succé. Men nu har vi en speciell grej här hörni. För ni vet, jag brukar ju ha annonser och så på mina videos. Men den här videon skiter jag faktiskt fullständigt i det. För vi kommer använda en riktig banger-låt här nu som jag absolut inte kan tjäna några pengar ifrån. Men det bryr jag mig verkligen inte om. Det är inte därför jag gör YouTube, utan för att få till bra och roliga videos. Så att nu har vi ett nice målmontage här och lite andra sekvenser från en spelare som jag stötte på igår kväll, som jag tycker var helt fantastisk. Helt oväntat också. Så att nu får ni se hur det såg ut helt enkelt. Pasalic, din jävla get alltså. Ja, vad ska Rage Quitten också? Jajamensan, jajamensan. Ni Pasalic-effekten hörni, där satt hon. Ung, alltså det är helt otroligt alltså. Vilken spelare, alla underskattar den. Men det är då han steppar upp alltså. Alltså det är så random, men så nice ändå. Yeah, we in Bayern we have Robert Lewandowski. Someone just be on my reach, someone reaching back for me. Racing on the thunder and rising with the heat. It's gonna take us to Hrvatska sada opet prožila one svoje. Det är helt otroligt alltså. Det är helt otroligt. Vad händer, Pasalic?